Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till spelet Stray. Vi ska återuppta äventyret där vi avslutade det i förra avsnittet då jag precis har fått min UV-lampa. Jag har uppgraderat min lilla vän, min B12, så att jag kan splatta äckelpäckelsakerna. Ska vi hjälpa Dock att ta sig tillbaka till sin lilla son. Ta ut dem här och Zerg så vi kan ta oss igenom. Nemas problemas. Ah, lite rackare. Ah. Hur mycket behöver man? Okej. Okay. Jag tänkte man kunde bara snabbt dutta lite grann så skulle man få ta och sprötta dem. Wow, det funkar helt fantastiskt. Men den kan bli överhettad. Låt den kyla ner sig lite grann. Okej. Okay. Yes. Jag är med. Jag är med. Men nu när jag har fått ett vapen, kommer det här då betyda att det kommer komma, att det blir väldigt, väldigt mycket mer action nu kanske? Det kanske kommer komma massvis med såna här äckelsaker. Trycker på den knappen och porten åker upp och kommer de bara strömma in. Är det så? Den här switchen verkar inte fungera. Det ser ut som att elektriciteten har blivit bruten. Okej. Okay. Är det upp till mig att fixa det då? Ah, dit. Där går den här gula sladden. Vi tar mig upp där då. Jag måste ta mig. Ja, jag ser. Jag ska inte så. Vi går in här. Flyttar den dit. Så. Och så går vi hit. Hämtar den här. Och rulla den hela vägen. Easy peasy. Jag vill ju se vad jag håller på med. Just tar jag mig. Ja, jag tar mig hela vägen. All the way. Hela vägen hit. Hela vägen dit. Så. Duktig kisse. Yes, nu tar jag mig upp. Inga problem. Och här inne kommer det säkert finnas massa Zergs. Garanterat. Eller inte. Finns någonting här av värde? Intresse? Oj, vad händer där? Kan man skjuta på de här? Nej, de splattar inte. Okej, det var väl inte jättebra. Det var inte jättebra. Så. Oj, var det någonting där? Åh, oh, nej. Nu börjar ju musiken komma här. Okej. Okay. Yep. Oh, Jesus! Ah, jag måste springa. Nej. Skaka av dig de där. Jag är så jag borde kunna använda den lite... Vad ska jag säga? Var lite mer aggressiv när jag använder den här. Jag är så himla rädd. Dock! My God! Jag är så rädd att den ska gå sönder som du gjorde nu. Nej. Split. Den går sönder hela tiden. Oh my god. Spring. Jesus Christ. Det där var inte jag riktigt beredd på. Jag måste byta strategi. Det där funkar inte alls. Hur många liv är kvar nu? Jag har väl använt. Jag tror jag har 4 eller 5 liv kvar. Nu har man ju. Nu är det ingenting som räknar ner. Men för min nedräkning. Okej, nu är jag med. Jag kommer med nu. Så. Tar vi sådär. Ja, men kom igen! Och så gick den sönder. Jesus. Jag springer runt här. Så. Nu är du tillbaka. Och så. Undrar om jag kanske ska försöka smyga lite mer. Eller kanske man ska springa lite mer. Jag vet faktiskt inte. Nu kommer vi ju. Ska den öppnas här? Ja. Så. Sådär. Mycket, mycket bättre. Kom igen här nu. Och så tar vi och... Oh, Jesus! Okej. Okay. Nej. Vad håller jag på med? Så. Jesus! Jag var inte beredd på det där. Hur går det dock?
Ja, oh, det var nära ögat. Låt oss ta oss tillbaka hem. Ja, men definitivt. Jag känner att jag är inte riktigt... Varför splöttar det här ute för? Jag känner att jag är inte riktigt... Jag känner mig inte som den krigaren som jag skulle ha velat att jag skulle kunna känna mig som. Jag springer mest bara runt och är rädd. Okej, okay, nu kommer det komma massvis mickelpäckel här också. Nej, kanske inte. Hej! Är vi hemma nu? Är det där en sån dörr? Det kan det vara. Det kan det vara. Är det här en sån dörr? Är vi hemma? Så snabbt! Eller? Jag tror det. Är inte det där en sån dörr? Nej, det var det inte. Okej. Okay. Åh, det här ser inte bra ut. Det här ser inte bra ut. Okej, okay, vad händer nu? Jo! Hej! Vi är hemma. Hallå, det är jag. Det är jag som är dock. Kom ihåg mig. Nej, men pappa. Det är du. Det är verkligen du. Min son. Åh, oh, ett hjärta. Helt fantastiskt. Ja, då har vi lyckats med det. Och, aha. Tack för att du säger räddade dock, lille vän. Det är väldigt kul att se att Simus inte längre är ensam. Vi vet nu att vi kan slåss tillbaka mot Zerks. Momo har... Okej, okay, så Momo väntar på mig. Jag har ju fortfarande inte... jag har ju fortfarande inte fått den tredje... Den tredje energidrickan. Den tredje energidrycken. Jag vill kunna köpa den grejen som är där. Den jag vill kunna köpa. Måste hitta den tredje. Var kan... Det är säkert att jag har gått förbi en sån där liten plutt. Nu ska vi gå och snacka med... Snacka med Momo. Nej! I sewers var han ju. Vänta nu. Vart tog han vägen då? Den där är fortfarande kvar. Det är helt sjukt att den är kvar. Väldigt, väldigt creepy. Men... Vart tog Momo vägen? Kan hit eller? Där. Kanske här nere. Är det hit? Är det här? Är det hit vart han är? Whoops! Här känns det som sewers. Ah, där var han. Ska vi åka båt? Eller flotte? What? Hej. Måste vi snoka lite i den här. Kanske finns någon... Remember, remember. Kan man ta sig upp där kanske? Eller inte. Maybe, maybe not. Maybe, maybe not. Nej, verkar inte finnas någonting här. Ah, ja. Whatever moment. Vi hoppar hit. Och så snackar vi med Simus. Nej, det är Momo mina. Jag kan knappt tro att jag hittade Doc och hittade det Fluxon. Med detta så kan vi hitta Baltasar. Baltasar. Lite märkligt att han ska ha Zäta framför Baltasar. Oj. Vilket otroligt okul ljud det där man. Inte alls tillfredsställande. Mycket verkligt. Så verkligt. The sewers. Det är nästan så att jag inte hoppas att det kommer vara alldeles mycket att man ska använda den här defluxon. Min UV-lampa. Jag hoppas nästan att det inte bara ska leda till att det blir Zerk-jakt. Jag vill utforska och upptäcka. Det är det jag vill göra. Eller hur? Momo? Vi vill utforska och upptäcka. Exakt vad vi vill göra. Jag vill hitta mer grejer. I huvudsak så vill jag hitta
så vill jag hitta en till energidryck. Jag vill veta vad det är. Det är en tavla på någonting. Men vad? Det vet jag inte än. Jag hoppas verkligen att jag inte har sprungit förbi en varautomat så att jag har missat den sista energidrycken. Men jag tänker liksom, i och med att vi tar oss till nya platser hela tiden så kanske vi kan hitta en sån också. Jag tänkte att vi har kanske inte... hur tar vi sig? Ska jag ta mig igenom här? Det ska jag. Och så ska jag ta mig dit. Och så ska jag ta mig hit. Och så ska jag ta mig upp här, antar jag. Nu chansar jag bara. Jag vet inte om det här är rätt väg, men det känns som att det är rätt väg. Och så ska jag ta mig ner. Och sen så... Okej, jag såg en spak där. De här är mycket större. Kan de här an... Yes! Oh, Jesus Christ. Jesus. Okej. Så att de... Wow! De kläcks av det där. Det var... Undrar om det där var dumt av mig att göra. Eller om man kanske ska göra så. Det känns som att hade jag kommit tillräckligt nära så hade de kläckts av sig själv. Eller av det. Ah, det här är inte bra. Det här är inte bra. Ja, jag kommer. Jag kommer. Det var ju det här jag inte ville att det skulle... Jag ville inte att det skulle vara så här. Jag vill inte, jag känner mig ganska nöjd med Cirks. Jag behöver inte ha något mer med dem att göra. Känner jag. Okej, där uppe är de också. Jag tror inte jag når. Nej, jag når inte dit. Det är alldeles för långt. Kommer de hoppa ner? De står där och spanar på mig. Undrar om de hoppar ner. Jag måste vara beredd. Men det är inte så mycket Cirks här runt omkring. Det är bara där uppe. Kan jag ta dem nu då? Nej. Nu då? Nej. Det verkar inte så. Det verkar som att de... Nej, de kommer nog inte hoppa ner. Men det där är ju en indikation på att det kommer finnas massvis med Cirks här. Känns det här som en arena? Ja, det gör det ju faktiskt. Ska jag måste rädda Dock? Nej. Momo menar jag. Dock, han är ju redan räddad. Nu blir det en cutscene. Nu kommer det komma någonting hemskt här. Undrar hur stora de här Cirksen kan bli. Om det finns en mamma Cirk någonstans. The Brood Mother. Cirk Mother. Eller någonting. Jag vet inte. Hoppas inte. Jag säger nej. Det är det jag önskar. Okej, vad händer där? Och det pajar den. Riktigt. Ja, jag har hett sönder den. Du måste fixa. Jag får öppna den manuellt. Okej, okay, men det... Ja. Ja. Här har vi... Ingenting. Försöker se om jag kan hitta någon sån där... Någon coola prylar. Här har vi ingen... Oj. Ska jag ta mig till andra sidan och göra någonting, eller? Menar du på riktigt? Du vill att... Du kommer inte kunna... Du orkar alltså inte dra upp den hela vägen, så du vill att jag ska hoppa in och ska stänga in mig. Jag förstår. My god. Jag kan inte gå. Men du kan ta dig dit in. Och så väntar jag. Och så får du göra allt det farliga. Det är lugnt. Exakt så. Kom igen! What? Disgusting. Snap, det här var inte trevligt. Vart ska jag ta mig då? Ska man... Kolla taket. Äckelbäckel. Vart ska jag någonstans då? Kan man hoppa upp här? Där! Jag kan hoppa upp här. Nice. Det här är inte trevligt.
Jag vill inte hoppa ner där. Jag ser att jag ska... Energidryck kanske? Finns energidryck här till mig? Då blir jag glad. Nej, det finns inget sånt här. Vänta, var det någon som sprang där borta? Vi svarade. Jag tyckte jag såg någon. Det skulle vara en skugga. Åh nej. De här kanske jag måste ta. Japp, det behöver jag göra. Så, måste vara försiktig. Så. Måste vara väldigt, väldigt lugn och försiktig. Lugn och försiktig. Ska inte göra något dumt här inte. Splätt, splätt. Oh, snap, det kom många. Det är lugnt, lugnt, lugnt. Och så väntar vi lite grann. Lugn, jag har all tid i världen. Jag har all tid i världen. Tänk inte göra några dumheter så att jag stryker med. Jag hör att de är... Vad? De är väggen. Det där är lite sjukt. Jättecreepy. Jag når dem inte. Okej, vart kommer de komma utifrån då? Där eller... Oh, snap. Där finns det. Så många. Åh, det var precis på håret att de skulle sprängas där. Man skulle nästan fått uppgradera den här. Men om det var så mycket äckel... Aha! Jag ska ta mig in där. Är det det som är grejen? Det är en hemlighet. För jag ska dit. Det är ju väldigt tydligt. Men här inne så finns det ju någonting. Det finns Cirques och det finns säkert ett minne. Eller en energidryck. Nej, det är något helt annat. Vart? Ja, titta. Där har vi ett minne. Remember, remember. Ah, man kan ta... Okej. Jag kan hoppa upp här. Så, ta minnet här. Jag kommer ihåg. Det här är... Träsksystemet. Klaksystemet. Ja, jag kommer ihåg det nu. Rent vatten. Det var fantastiskt. Hela staden blev fylld. Det var otroligt. Ah, okej. Okay. Som de fick portionera ut vatten. Okej. Okay. Massa vattentankar. De var stora och kunde... Okej. Okay. En vattentank som kunde husera en hel byggnad. Det är ganska saftigt. Det verkar som att jag har missat flera av de här remember-grejerna. Det är lite tråkigt. Det är lite tråkigt. Och de går ju alltid att hitta sen igen, tänkte jag. Tänker jag. Kanske. Vad vet jag. Kan jag hoppa hit? Vill jag göra det? Jag kan inte göra det. Nej, här var en dead end. Vi går tillbaka. Så, in där. Ta och springa lite grann. Fast jag kan inte springa. Alltså, de är ju... Bleh. Det är tur att de är där inne och inte kan ta sig ut. Om de inte kommer nu. Bakhåll. Nej, det är ingen bakhåll här inte. Hopp. De är inte superduper duktiga och bra på att hoppa, så att det är lite... Det är lite grann till min fördel. Men att de bara står och tittar på mig på det där viset, det är... Nej, det tycker jag inte om. Chas! Kan jag sätta igång ficklampan? Kass. Så ska vi ta oss hit. Tapp. Ner där. Kommer där gå sanden när jag hoppar på den? Nej. Är det någonting som kommer hoppa ner på mig? Nej, det är inte heller. Åh nej. Nu måste man ta det väldigt försiktigt här. Lugnt och försiktigt. Så. Oh! Jesus. Okej, det gick bra. Jag tappar talförmågan. Jag vill inte... Okej, ska vi ta dig först? Ibland så tar det lite för lång tid. Vi gör så här. Ta och splatta dem. Och så samlar vi upp dem.
Och så sådär. Jag tror jag måste göra så. Jag måste ta det i tapper. Jag ser ju knappt någonting nu. Oh, snap. Okej, okay, det gick bra. Jag tror att det gör lite grann en höda med fjäder här. Vi tar stänger den. Jag tror att jag gör en höna av en fjäder. Jag är lite för rädd. Det är egentligen inte behöver vara det. Tänker jag. Kan det vara så? Jag är lite fegis. Ja, ibland. Alltså det är så många som finns i den där. Men det är bra att de är många istället för att det ska vara någon som är... Åh, tänk om det är någon som är så här riktigt stor och äcklig. Och som krävs jättemycket sån här UV-strålning. Jag ser knappt någonting. Nämen! Så. Det fanns ingenting där. Nej. Jag ska hänga den där. Men jag känner att jag måste nästan ta och rensa lite i den här först. Okej, det här funkar bra. Lite såhär... Kommer det i omgångar? Åh oh, nej. Nej, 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 nej. Åh! Oh, alltså det går fort! Det går fort att spränga den där. Min lilla B12. Så. Jag rensar alltihop, det är lika bra. Vad händer om jag går nära förresten? Det händer ingenting. Det gör det visst. Det var nära ögat. Nära ögat, men nära skjuter ingen hare. Smaka på den. Jag rensar allt. Det är säkrast för mig. Ja, men var en liten rackare kvar där? Ah! Äckelpäckel. Alltså att de börjar som skaka och liksom röven. Den bara dallrar. Det är, nej, en dålig twerk. Väldigt dålig twerk. Oh, Jesus. Åh, nej, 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 nej. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det är inga fler, det är inga fler. Tänk om man inte hade rensat där, då hade det varit katastrof. Katastrof! Okej, okay. Finns det någon hemligheter här? Jag vill hitta fler remember. Och energidryck. Remember och energidryck. Ja, vi går vidare. Det kan i och för sig kanske vara någonting åt det här hållet. Ja, det är ingenting här jag kan hoppa till. Men jag hör. Oh, Jesus! Jag hör monstren. Jesus Christ. Vart har vi Baltasar då? Eller Baltasar? Vad i... Vad är det här? Men så sjukt äckligt. Åh nej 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 nej. Händer ingenting. Men så otroligt creepy. Oh my god. Det här är helt obeskrivligt äckligt. Så mycket. Jesus, här är ju, har vi ju såna här grejer. Den måste vi ta.
Ja, Wow, snap! Titta noga nu när jag splattar de här, för jag kommer splatta dig själv. Är det här liksom så här hive mindet kanske? Så galet. Kan man ta sig in där? Det kan man göra. Nej, det kan man inte göra. Nej, jag vill ju inte ta mig in dit. Oh, snap. När det skakar så då kommer det komma massvis med äckelpäckel. Jag måste ta det väldigt försiktigt här. Väldigt försiktigt. Okej, lugn och fin. Jag är ledsen B12, men det här är som det är. Du får stå ut med att jag är en fegis. Och måste plocka allting. My god. Alltså hur många ögon ska det finnas på den här platsen? Hur stor... Åh nej, nu kommer det ännu mer. Åh nej, jag har dem. Woohoo! Jag fick en trophy. Little Shaddy. Varför då? Vad är det för trophy? Jesus Christ. Kan jag springa förbi de här? Behöver jag ta dem där? Alltså galet äckligt. Jag tror jag går förbi. Nej, det händer ingenting där. Oh my god, kolla på det här. Åh nej. Nej. Kan jag bara springa för... Nej. Jag tänkte att jag kan bara lubba igenom alltihop, men det gör jag ju definitivt inte. Så korkad kan jag inte vara. Jesus. Okej, det ser säkert ut här. Här ser det säkert ut. Jag springer den här. Safe space. Och jag ska ta mig... Okej, ner. Okej, nu. Nu är jag ju ganska säker. Hyfsat. Ah, kanske inte. Lagom. Jo, det är. Det här känns bättre. Nej, det gör det inte alls. Jag tar tillbaka allt jag sa. Åh, kolla nu. De blundar. Åh, vad händer nu då? Vad ska hända nu? Ska jag kunna... Kolla, ni kommer öppna ögat när jag går förbi. Ni kommer öppna ögat, jag lovar. Men jag smyger förbi. Den ser mig inte. Den känner inte av mig. Den bokstavligen talat så ser den mig inte. Alltså det är... Oh my god. Vad är det för ställe? Kolla, så sjukt vidrigt. Jag gillar inte musiken heller. Snart kommer det någonting. Hej, kolla här. Jag kan ta mig förbi här. Yes, let's go. Jag är säker. Jag är... inte säker. Det här ser ut som en arena. Det här ser 100% ut som en... Wait! Som en arena. Open door lock. Åh nej. Nu har den vaknat till liv. Kolla, så sjukt äckligt att kolla på mig. Okej. Vad händer nu? Jag ska öppna den andra. Tar jag mig till andra sidan? Det gör jag inte genom den där. Så jag måste alltså hoppa till andra sidan. Ja, det är ju... Åh, nej! Jag kan ställa mig här kanske. Vänta! Hur splattar de där? Åh, snap! Om jag skyndar mig att springa kanske. Om jag springer runt. Okej, det här är kanske extremt dumt av mig. Men det är lugnt. Ibland måste man... Aj. Ibland måste man bara köta lite grann. Hej, jag klarar mig.
smaka. Gammal kaka. Nej, nu ska inte vara sån. Vi ska öppna den här. Open door. Ta mig igenom då. Snälla, låt mig ta mig igenom. Ingen mer hemskheter här. Kommer det hemskheter häråt? Nej, det gör det inte. Jag klarar mig. Yes! Fast musiken, den är kvar. Nej. Hej! Hej! I made it. Ah, de följer fortfarande efter med de där döda blickarna. Oh my god, är jag här nu? Okej, okay, cutscene. Vad händer nu? Är det nu vi ska kunna ta koll på Hivemindet? Kom igen, B12. Ladda upp. Så sjukt vidrigt. Akta, Kisse! Vad är det som händer? Hej, B12! Du... Jag klarar mig. Han håller precis på. Där small B12. Okej. Okay. Kom igen nu. Ska jag måste springa? Nej. Nej. Jesus Christ, jag gillar inte det här. Jag har ingen B12 som kan rädda mig. Oh my god, nej. Ah! Spring, lille katt. Spring för katta livet. Okej, okay. Nu är det inte lugnt. Nej, det är inte lugnt. Oj, jag tar den här vägen. Aj. Vilket håll ska jag ta mig? Åh, nej. Hit. Spring hit. Höger, vänster. Vi tar vänster. Och så... Oj, det var dumt. Jag trodde jag skulle kunna finta dem, men de fintade mig. Aj. Okej, okay, jag trycker så hårt på kontrollen. Jag behöver inte göra det, men... Ej, kolla, jag klarar mig. Nice. Vem var det som skickade ner den där? Är det Baltasar kanske? Eller Zbaltasar? Nu får du komma till liv, eller vän. Det är så man får saker och ting att komma till liv. Man smiskar lite med tassen. Det var mörkt. Jag var ensam. Det kändes som att jag var tillbaka i nätverket. Usch, vad hemskt. Men du räddade mig. Tack, min vän. Ja. Det drar så där mycket kraft. Det var inte bra för min kärna. Defluxan är helt förstörd. Oh my god. Why? Var det tvungen? B12. Ja, men vi får helt enkelt fortsätta detta otroligt spännande äventyr i nästa del. Helt galet crazy. Men förhoppningsvis sitter vi Baltasar. Defluxon är ju trasig. Det är inte alls till min fördel. Men vi kanske kan reparera den på vägens gång. Jag vet faktiskt inte. Hur som helst, vi tar reda på det i nästa del. Så missa inte den. Tack så mycket för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar. Och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som Pattan. Hejdå!